Non, t'as pas sorti. Om du ska bygga med trä typ. Eller trä och sten. Och så har du typ dirt i inventoriet och massa annan skit. Så när du bygger så har du inte plats med allting i inventoriet. Alltså där nere. Man scrollar mellan olika saker. Så då måste man alltså, ofta då byter man ju ut items här och så byter man alltid ut det man ska använda hädanefter typ. Om du förstår. Jo, men det är sant. Då har du väl rätt i. Just vittret. Så björk. Det ser man fan med att använda till skit. Skit ja. Typ som sticks. Man wastear inte liksom sin spruce wood. Hallå Olof. Jag var faktiskt inte. Jag känner en sak ja. Att jag behöver enchanta innan jag dör. Mina 50 levlar behöver. Eller vad tror du? Nej, jag tycker du ska komma till mig, för jag piskar lite först. Nej, du får komma hit. Jag kommer. Vad heter det? Så bara göra. Fan heter skiten? Fans! It's own bitch. Nu kommer jag. Hur kom man hit då? Fan. Game is on, Jaha, där är du. Ja, men gud! Fy fan, vad fint. så gör du inte. Hur fan? Jag bygger massa gångar överallt. Hur fan kom man upp hit då? Ja, jag tänkte bygga en väg neråt, men det blev lite som en väg uppåt istället. Hur fan stor ska du bygga på egentligen? Jag vet inte. Tänkte bygga en liten balkong tänkte jag först, men sen blev det. Den blev lite mer än en balkong. Hur kom man upp och har det här du har lagt till eller? Jaha. Vad fan är det här då? Ja, det vet jag inte. En uppgång hit. Som Vad sitter ser du? hos. Och sen har jag byggt det här huset här, fast det måste jag fixa en gång till. Jag kommer ner här. Här ska man gå in och typ in den här. Så vet jag inte. Jaha, är det du som har gjort det här alltså? Är det du? Jag tror det var hon som byggde där nere. Eller han, vad heter hon? Nelly? Nej, hon bygger det här. Det Jaha, jag det står där. på. Och här går man in, var fan kommer man då då? Var Ja, kommer man? ska man gå dit, tror jag. Jag är inte riktigt säker om vad jag ska Nej, göra. vad fan, vi kommer ju härifrån. Vadå? Kommer vi inte ner härifrån? Där kom någonting härifrån. Ja, men hur kommer man upp igen då? Nej, jag har inte fixat någon väg. Vi hoppar ner. Jag vet inte. Får se om jag drar en väg typ här. Här borde du ha lite. Jag tror jag ska ha en shop där i. Blommor. Jag tycker det är snyggt med blommor. Vet du, Tycker så du? tur jag hade också. Den här funkar ju bara åt ett håll, den här blomman. Vart är det? Den här då. Vad är det för knasblommor då? Jaha, lila. Den där har jag inte sett förut. Den är orangea. Den är så snygg. Den Fan. finns i Flower Forest. Finns det flower forest? Nej. Kom till ett liv för att förstöra. Behöver köpa lite meat.
Vad är det? Biffar. En stack 15 iron eller tre stack 2 dia. Mm, jag köpte tre stacks 2 dia. Läder. En stack 5 10 iron eller fyra stack 10. Vad fan blir det då? Läder behöver man inte. En dia då. Då borde vi få en stack för. Gud. Men du. Vad tror du då? Jo. Vad tror du om skiten? Vilken skit? Din skit. Nej. Jo, men vet du vad? Det blir jättefint. Har du en häst med också? Det skulle vara nice. Nej, jag har inte en jävel då. Finns ju några, ett antal där nere, du vet, jävla mini skiten. Känner att det trasslar lite med ljuden. Ja. Shit alltså. Vet ni då? Nej, Minecraft det var lite lågt. Vad var det jag behövde? Trä. Nej, jag hade trä. En man i ditt liv. Huh. Nej. Finns det gott om det? Finns ett. Ja, det. Dagknappen. Där, ja. Tack. Vet du vad du skulle behöva i liv? Vad jag skulle behöva? Ja. Nej. Gissa. Vad jag skulle behöva? Mm. Jag vet inte. Kan väl gissa? Nej, ingen aning. Du får berätta för mig. Skulle behöva en hustru. Jag har ju dig, Filip. Jag är inte längre, tyvärr. Gör det slut? Mm. Jag har bestämt mig för att ta den stegen nu. Jag kände att jag var tvungen att få ett slut. Vad fan kan man inte nej, vad tänker jag med? Måste jag ha vatten? Fan vad dum jag är. Ja, ibland. Jag skulle plantera, vad heter det? Sugar cane, så man måste ha vatten bredvid. Alltså det är så mycket man måste hålla reda på. Hey! Creeper. Jag vill inte leka med dem, pejker då. Alltså jag har fan inga iron, ja. Har du inte det? Han är helt jävla slut här. Helt jävla slut. Ge mig lite iron då. Ja, jag kan få lite. Nu. Låt i brevlådan eller? På posten. Ja, skicka post. Frimärke. Har du en brevlåda i ditt hus eller? Va? Det var utanför din base. Min base? Jag stannar kvar då. Ser du mig? Ej, det räcker. Wow. Du behöver inte slakta iron. Nej. Behöver bara göra en hink. Lång. Du gav mig 16 iron. Det är bra gjort det. Det betyder att du är en givmild person. Eller?
Jo, kan man säga. Inte. Jag föddes lite sån. Lite. Lite, ja. Nej, men så. Nu ska vi väl fixa den här skiten då. Nej, är det sant? Just är det hål, va? Trött jag blev. Bra. Får gå och lägga det. Helt slut i kroppen. För mycket gib. För lite gib. Vem fan är det som vill med något? Get the fuck off. Så, då börjar väl bli klart det här då. Eller vad tror du? Ditt? Ja, det var väl hästar kvar. Får du ut och jaga lite. Det skulle vara mer som en public så inte till för mig direkt, men så att du kan ha något där eller någon annan trevlig person påg. Vet du vad jag ska göra nu eller? Nej. Ska fan med en tjanta. Fan. Innan du dör. Jävla smart tänkt alltså. Ja, vart är de tillfällena för? Ja. Vart har jag mina dia då? Där har de. Just det, där får dia. Jag är för fan skyldig i diamanter. Ja. Tre stycken. Fy fan. Känns det då? Känns inte bra. Jag är tjant där det känns play då. Eller? Ska du då? Vad tycker du? Nej, jag tycker nog att looting så är det. Ja, men det är för sent nu. Vi kör på två då. Kom igen, ge mig något bra för fan. Oh ja. Thorns 2, Unbreaking 3, Protection, IV. Jaha. Ja, det är tur i det här. Inte fan vet jag vad det är, men... Thorns. Thorn, ja. Eller vad heter det? Thorns, eller vad heter det? TH. Jag tror att det är att man... Det måste vara typ... Att man tar... Att när jag slår dig så tar jag skada. När du... Nej, om jag slår dig så tar jag skada. Jag kan visa om du vill. Vadå när du slår mig så tar jag skada? Ja, när jag slår dig nu. Så tar du... Du tar ingen skada, nej. Är det inte? Jag trodde det var det. Nej. Men det är klart du tar ju skada. Det borde vara tvärtom. Om du slår mig så tar du ingen skada. Eller? Ja, men då skulle du vara helt OP. Nej, det är ju OP. Slå mig med svärd då. Men jag trodde jag har ingen svärd. Nej, inte så då. Alltså, nu drog du ett HP på mig. Jag drog ett halvt på mig. Jaha. Det var det. Om jag så slår dig liksom. När jag tittar på mitt liv. Eller vänta. 19 år det. Halvt. Måste äta lite. Så, nu har du 20. Så. Nej, vänta. Så, jag måste stå nära dig. Jag tog ett halvt. Alltså, vad nödvändigt. Det tar ju fortfarande mer skada på mig än vad det är på dig. Jo. Du spelar ingen roll ändå. Jag kommer ändå dö före dig ändå, så. Ja. Konstig. Eller vad? Ska vägen fortsätta här, eller... Jag vet inte, jag tror att jag tänkte bygga ett hus eller någonting. Hur fan ska du ha plats med det här? Ja, det vet man väl. Blir tajt.
Lika tight som du är då. Ja, jag är ganska tight faktiskt. Vad heter det? Jaha, du ska inte göra så alltså. Symmetrin är vart? Vart är symmetrin? Här tänkte jag symmetri då. Den är väldigt viktig för mig. Ibland är den. Alltså ibland, ibland är det snyggt när det inte är det. Också. Ja, det är inte alltid jag bygger symmetriskt. Men... på det här huset är det inte symmetriskt, men ja, det är halvsymmetriskt. Vart är vad då? Ja. Nej, du får måste ha samma här. Nej, det går inte. Du måste ha utåt här en, ett fönster. Hade du en hink på dig? Ja, tror du. Här. Hade du vatten i den? Jag kan gå och fylla nu. Jag tror jag tänkte ta ett vattenfall här ner mot. Fy fan, bygger klart den här skiten där nere. Eller? Vad tror du? Jävligt drygt för att komma upp till ditt hus alltså, måste jag säga. Till mitt hus? Trappor överallt. Ja, det blir så. Får du fan skulle... dra upp en rail till det? Här. Sätter du hålet där? Under dig? Ja. Innanför där. Så kommer man inte upp... Rinner det ner bra nu då, tror jag. Rinner det perfekt. Verkar som det var. Kan du komma ner hit? Jag behöver lite... jag behöver att vattnet ser bättre ut. Ska jag utåt här va? Nej, det ska vara här nere så att det inte rinner. Tar du den där dartpillan kanske? Nej, jag tror det ser bra ut. Men ta vatten härifrån. Jag vill att det inte ska rinna här. Att det fyller. Ja. Vänta, nu kan jag säga glas på det. Vad sa du? Ta vatten. Ta vatten härifrån, härifrån. Här, nerifrån. Ja. Och så stoppar du här. Så. Alltså det där ser ju ganska buggad ut ändå. Vart då? Att det är så här. Jo. Oh. Det ser ut som det ska rinna över, men det gör det inte. Ja, precis. Så. En torch här kanske. Nej. Det borde vara en... nej, kanske inte. Har du trä på dig? Ja. Kan du stoppa det under det trädet? Så. Kan vi dumpa in lite saker också? Jävlar, vad mycket skit jag på mig. Här är dina 10 öron förresten. Nej, ta dem. Men kan jag få låna hinken? Mm. Bra. Tack. Det ska jag ändå... krossa. Oj, här var det något du. Vad fan? Vadå? Nej, det var någon jävla hål i den där. Så. Jag har inga bomber på mig.